På Canvas översiktssida händer det ganska mycket. Här finns bland annat kort, där ett sånt här kort är en kurs. Här ser du bland annat vad en kurs heter och kurskoden. Och i det här fallet så ser jag att jag har ett oläst anslag, för en nyhet kan man säga. Jag har också något diskussionsinlägg som jag inte har läst. Så de här gröna är olästa saker. Och kommer du upp vid denna så betyder det att det finns en inlämningsuppgift. Eller flera. Och där är eventuella filer då. Du kan flytta på sånt här kort till en ny plats så att du kan själv sortera om. Du kan också ändra färg på korten. Och till och med ge kursen ett smeknamn. Om du själv tycker det är lättare att hitta det. De kort som visas på denna sida bestäms under kurser och alla kurser. Här kan du klicka bort eller klicka på en stjärna för de som ska visas här. Till exempel så vill jag inte att den här kursen ska synas längre på översiktssidan. Kan jag klicka bort den. Och när jag går till översiktssidan så försvinner den. Till höger har jag att göra, det är sånt som är datummärkt i olika kurser. Och genom att klicka på länken så kommer du rakt in där det gäller i den kursen det kommer ifrån. Under senaste feedback så har du eventuella omdömen som är aktuella just för dig. Det finns olika sätt att visa information på översiktssidan. Det finns tre olika sätt. Listvyn visar det som är aktuellt för dig. Du börjar med idag högst upp, ifall det finns någonting. Och sen går du några dagar framåt. Så här får du en snabb översikt över det som behöver göras. Under de tre prickarna finns också den sista vyn som heter senaste aktivitet. Och det skiljer sig lite genom att här visas sånt som har ändrats eller lagts till i kurser. Så det är inte tvunget någonting som du måste göra, utan det finns ju mer här. Så tre olika vyer. Under grupper så hittar du de eventuella grupper som du är medlem i. Och för att se mer information om det här så kan du klicka på alla grupper. Så ser du också vilken kurs varje grupp tillhör. Om du klickar in dig på en grupp så kommer du till en gruppyta. Där kan du ha interna diskussioner med dina gruppmedlemmar. Och där kan ni ha olika typer av samarbeten och jobba tillsammans. Detta är mest för gruppens egen yta. Du ska alltid kommunicera på kursytan i första hand om din lärare vill det. Under kalender så hittar du en kalender som det finns en egen som är överst här som är sådan som du själv kan lägga in saker. Och den är privat och det är ingen annan som ser en händelse som du lägger in där. Sen följer kalendrar för alla kurser. Och det är så att du stänger av eller på för att visa händelser som är datummärkta i de olika kurserna. Lite längre ner så finns det också kalendrar för dina grupper. Så att det är möjligt att lägga in saker i en gruppkalender också. Men ha lite koll på vad som syns och inte syns genom att kryssa för här eller inte kryssa för. Din inkorg, det är Canvas interna meddelanden som du oftast får från din lärare eller andra som går kursen. Det här är inte e-post så det ska inte blandas ihop med det. För att läsa ett meddelande kan du klicka på det. Den här svarta siffran visar hur många trådar, alltså hur många meddelanden som ligger som en tråd i de här meddelandena. Här är till exempel två stycken i denna. Och för att markera något som läst så klickar man på den gröna. Och för att markera något som oläst så klickar man
på den genomskinliga cirkeln så att den blir grön. För att skriva ett meddelande så klickar man på nytt meddelande. Och här kan du då välja kurs. Och efter du har valt kurs så kommer du kunna skriva ett namn och så vidare. Om du har väldigt många meddelanden så kan du också filtrera så att du bara ser meddelanden från en viss kurs. Historiken är också en hjälp till att se var du har befunnit dig. Här står till exempel att jag var inne på kursens omdömen för 6 timmar sedan. Så det skulle kunna vara en hjälp också för dig att kunna hitta. Lycka till med Canvas!